Vi är Virginastics. Jag är Vilma. Jag är Emmy. Och idag har vi en ny video för er. Och det är inte en vanlig video utan det är en vlogg. Mm. Vi kommer att vlogga imorgon och idag. För att det, i helgen så är det lingdagen. Så ni får följa med oss under helgen och kolla när vi kör lite grann. Så, vi kör! Ja! Hej! Kolla, jag ska gå till Emmy nu. Och ni ska få se, vänta. Alltså, se! Det är sjukt mycket snö! Det konstiga är att igår var det ingen snö alls. Nej. Nej. Ta bort. Vad då? Fin frisyr. Jag vet. Hej hej. Blablabla. Dag ett, träning är klar. Mission accomplished. Nu är vi på väg hem. Vad tycker du om den här dagen? Jo, okej. Okay. Jag tycker den har varit att bra! Ja, men vi ska träna killgruppen nu. Så, eller snart ska vi träna killgruppen, så... Vi ses snart. Om ni gjorde det får ni jättegärna gilla, kommentera eller prenumerera.
Så ses vi i nästa video. Hej då!